Hej, jag heter Magdalena och jag tänkte läsa ett utdrag från mitt romanprojekt. Varför tillät han henne att flytta hit? Han hade kunnat titta på ett bra motargument. Att han hade en vän som frågat efter boende tidigare. När Vendela frågade varför han inte hade sagt det förut skulle han ha svarat att det hade han visst. Och vännen skulle förresten inte behöva flytta in förrän i oktober, för han skulle praktisera de första 6 veckorna på ett gymnasium. Han läser till mattelärare. När det blev oktober skulle han ha sagt att vännen hade hittat en etta med bättre läge att hyra i en annan del av stan. Och då hade Lin hunnit söka sig till ett annat boende och då hade han sluppit henne. Så borde han ha gjort. Om hon ändå varit otrevlig. En osympatisk typ som väcker avsmak. Lättare då att hålla sig borta, men nu när hon är hon kan han inte låta bli att vara trevlig tillbaka. Fy för alla trevliga människor. Det är väl okej för dig om min vän Lin bor i det tredje rummet, frågade Vendela i somras utan förvarning. Vem är Lin? Hon är snäll, trevlig, rolig, gör inget väsen av sig, rökfri, jobbigt duktig och hon sjunger. Hon kommer vara den bästa rumskompis du kan tänka dig. Varför vill hon bo här? Det är för att hon ska plugga här och för att hon är min vän. Men du har väl inte lovat henne något? Inte än, men jag trodde det var självklart att det skulle vara okej för dig. Jag har ju själv sagt att det är onödigt med ett tomt rum och så blir det billigare hyra när vi är tre. Det är länge sedan jag var där. Okej, så varför har du ändrat dig?